Så, när jag ska räkna addition och subtraktion, alltså plus och minus, så är det viktigt att de här nämnarna är lika stora. Då är de ju här, så då är det bara att sätta igång. Och då tittar man på täljarna, 5 minus 2, så kan jag sätta det här på gemensamt bråksträck, 5 minus 2. Och här så har jag ju niondelar, sådär. 5 minus 2, det blir 5, det blir 3 stycken niondelar. Och tre stycken niondelar, det här kan jag förenkla. Både täljaren och nämnaren går att dela med tre. Tre genom tre, det går en gång. Och nio genom tre, det går tre gånger. Så svaret är alltså en tredjedel.